Vi gav oss ut i skogen i ett vilthäng för att titta på vildsvin. Och plötsligt ser vi först ett djur och sen en hel flock. Och som om det inte vore nog känner plötsligt vår guide, jägaren Jöns Lennart Andersson, en frän doft. Det betyder att det finns galtar på plats för att uppvakta de parningsmogna suggorna. Galtar som inte vill ha oss i närheten. Det är beroende på hur brunst som han är. Ja, de antar ska gå rätt bort till det trädet där. Jag ska hålla dem ifrån dig. Det ser som de känner efter att de fått vind av oss. De bara kollar. De har 7 gånger bättre luktsinne än en hund. Situationen vi precis fått uppleva är ganska unik. För i vanliga fall så vaktar inte galtarna flocken utan flyr bara. Det är han som vill att det är han som ska låta sina gener leva vidare för framtiden. Och utifrån det så är han väldigt, väldigt klar att hålla reda på om det eventuella konkurrenter kommer in. Idag blir det till slut vi som får ge oss. Nej, nu går vi upp här. Gå upp här. Så. Och just förökningen är ett jätteproblem. Den förra milda vintern överlevde många kultingar. Jägarna hinner omöjligt skjuta av tillräckligt med djur, berättar Jöns Lennart Andersson. Och så blir det en ond spiral med ökade skador både på jordbruk och i trafiken. Samtidigt menar Jöns Lennart att det här är normaltillståndet. Att de 2 kalla vintrarna dessförinnan bara var en respit. Vi kan konstatera att klimatet har väldigt stor inverkan, mycket större inverkan än vad vi trodde. Att en normal vinter klarar vildsvinen i alla fall i Skåne väldigt, väldigt bra. Så där är den ju inte begränsande på det sättet. I flocken vi hittade är det parning på gång inom något dygn. Något som Jöns Lennart Andersson inte alls bara tycker är av ondo. Det viktiga, menar han, är att hitta en balans mellan de här vilda djuren och oss i det så tätt befolkade Skåne. Etik är viktigt i allt vi gör, om det är jakt eller det är i samhället i övrigt har ingen betydelse. Vi ska ha respekt för varandra och vi ska ha respekt för det vilda givetvis.